Hej allihop. Per Hultgren heter jag. Igen då. Thomas Nordström med. Jag är också med två till kollegor som jag tror att de har gömt sig så långt bak som det bara gick här i salongen. Men som ni tittar, de sitter längst bak. Lars och Marcus heter de. Ni kan träffa dem där vid montern senare om ni har ytterligare frågor. Jag tänkte gå igenom en presentation med er såklart om Gold Town Games. Prata lite grann om vart vi befinner oss, varför vi är här och vad vi ska göra härnäst. Så vi kör. Och ni får ställa frågor efteråt såklart. Vi är här för en ny emission. Ja, ni känner väl igen det här analoga lilla hockeyspelet där uppe. Har ingenting specifikt att göra med det vi gör, men ser det som en mood image. Det är vad som händer ibland på rasterna eller på lunchrasterna på kontoret. Jag säger att det är fotboll. Vi är här för en ny emission. Vi har en teknisk kurs på 6,25. Vi söker 11,4 miljoner kronor och det är en värdering på 34 miljoner. Det kan ni titta i dokumenten och fråga mer om sen. Vi har en vision om att bli världsledande inom genren av mobila managerspel för arenasport. Det är alltså primärt hockey som vi pratar om nu, delvis för att det, kan vi byta sig. Delvis för att det inte finns något hockeyspel på mobil. Och ja, sedermera kan det då bli till exempel fotboll, det ska vi prata mer om. Vi har ett team som består av, det är 8 stycken i vad vi kallar core team och så sen finns det ytterligare ett par anslutna konsulter som vi tar in för att nå viss spetskompetens till exempel inom design och liknande bitar. Du ska få berätta lite grann om själva spelet och bakgrunden till det. Thomas har ju varit med från första andetaget av det här. Just det, jag var ju med och grundade det här bolaget för ganska exakt ett år sedan då, tillsammans med bland annat Marcus där som sitter längst bak. Och jag tänkte berätta lite grann om utvecklingen under det första året och berätta lite om anledningarna till varför vi startade det här från första början. Och, vi hade ju kontakt med ett antal erfaret folk från den svenska spelbranschen som har varit med under många år och byggt upp ett antal kända svenska spelutvecklingsbolag, då, bland annat Starbreeze, ett av dem. Och kunde ju bolla våra idéer med dem då. Och vi kunde ju där då tillsammans identifiera egentligen 4 starka argument, eller fler egentligen, men det är väl de här kanske som är de viktigaste. För att det här skulle kunna vara någonting som verkligen kan lyfta. Om man ser till managerspelsgenren så har den varit populär egentligen i 20 år skulle jag kunna säga. Jag själv har spelat managerspel så länge jag kan minnas i princip. Jag minns tiden innan man hade en dator hemma. Då satt man hemma och tillverkade sina egna managerspel. Man hade ett kollegieblock och en tärning och så slog man resultaten. Alltså, ja, det var ganska avancerat. Men det var kul, men sen kom ju datorn här, öppnades det upp en ny värld och så där har man ju lagt ett antal timmar, kanske lite för många timmar. Men det man har känt ändå genom de här åren är att genren inte kanske har utvecklats så där jättemycket, utan det är egentligen, alltså man har ju ofta spelat de här på en PC då. Och det har väl varit i princip ungefär samma spel de sista i alla fall 10 åren i alla fall, ska jag säga. Och man har alltid tänkt det där hur man skulle kunna utveckla den här genren och vad som i så fall skulle kunna vara nästa steg. Och jag har alltid drömt om någon sorts, att man ska kunna spela de här spelen och koppla in liksom många användare, alltså inte bara de närmaste vännerna online då, utan alltså världen, att varje match man spelar är mot en annan riktig manager. Mm. Det, då, alltså, då ska man verkligen kunna skapa ordentlig prestige i det här. Och det är det som man kan säga mobilspelsmarknaden öppnar upp den möjligheten för första gången. Och om man tänker att om man ser mobilen som en spelkonsol så går de flesta runt och bär på en sån dagligen överallt. Och det gör ju att tillgängligheten för att spela sånt här spel blir ju på
på en helt annan nivå än tidigare. Man behöver inte längre sitta och spendera timmar efter timmar framför en dator. Utan nu kan du ha mer av ditt spel vart den går. Du kan få någon notis här och där och fixa och justera någon liten grej i laget. Sådär. Så det är en väldigt intressant aspekt i det här. Samtidigt så såg vi att alltså, mobilspelsmarknaden är ju väldigt expansiv just nu. Men den saknar ändå fortfarande ett vettigt hockeymanagerspel. Och det finns ändå en av världens största sporter. Och det finns otroligt många fans som man skulle kunna nå som jag tror skulle vilja ha ett sånt här spel. Och det gör ju också att vi kan agera på en marknad utan konkurrens i princip, än så länge. Och sen kände vi också när vi ändå ska göra det här, varför inte försöka engagera så många riktiga idrottsprofiler som möjligt. Jag hade ett bra nätverk då inom idrottssverige, främst från hockeyns värld. Jag har gjort några år som ordförande i Skellefteå AIKs supporterklubb. Och hade väl mitt nätverk dels därifrån men även en utbildning då. Utbildning till sportmarknadsförare som kallas. Så vi kände väl där att det här fanns det verkligen potential att bygga någonting som idrottsprofiler skulle vilja investera i och engagera sig i och även då verka som ambassadör för bolaget. Så jag, innan vi drog igång det här så kollade jag runt bland de spelare jag känner om det här var någonting som kändes intressant och fick väldigt positivt gensvar. Så vi fick ju, redan från start hade vi Jim Eriksson till exempel, lagkapten i Tre Kronor i VM nu här nyligt. Hans polare Tony Mårtensson är med. Och den kända hockeybloggaren Mr. Maddock, det var tre av de första då, som gick med i det här. Och gav oss en bra grund för det där. Så vi drog igång det här då, för ett år sedan och drog igång verksamheten på allvar under sommaren. I Skellefteå valde vi sätta det. Dels då för att det var min hemstad, det är ett stort hockeyfäste. Men samtidigt görs det en väldigt stor satsning där just på dataspelsindustrin. Så vi såg att det fanns bra möjligheter att kunna få ett starkt regionalt stöd. Och det har vi verkligen fått nu också. Så det fortsatte rulla på och vi kände väl där efter de här första hockeyspelarna som gick in att det fanns intresse även från andra profiler att kliva på det här. Så att vi bestämde att vi gör en specialriktad emission just mot hockeyprofiler för att få med så många som möjligt så tidigt som möjligt i bolaget. Och där gick, de började prata med varandra, hockeylirarna, och det var många som var intresserade. Många av de här har ju själv spelat managerspel under sin uppväxt, eller så kanske de gör det nu. Det är ofta, finns ofta några spelare i varje lag som har det här intresset. Så vi fyllde den där emissionen då på 1 miljon. Första var också på 1 miljon, sen nästa emission på 1 miljon. Och det var i princip bara hockeyprofiler. Jag tror det var 17 hockeyprofiler som hakar på där. De flesta av väl antingen har spelat i landslaget tidigare eller så gör de det nu. Så många är ändå, det är ganska starka namn ändå. Och det där, sen då var vi ju här faktiskt på Angla i januari och presentera. Jag känner igen ganska många ansikten här så det är väldigt kul. Och då sökte vi ju lite mer pengar och 3,75 miljoner till en värdering på 20 miljoner. Och där fick vi väldigt stort intresse, blev rejält övertecknade, fick en anmälningsdel på 12 miljoner. Så att det var angenäma problem och vi valde att ta in 6,4 miljoner i det skedet. Då. Så sammanlagt har vi tagit in 8,4 miljoner fram till idag. Då. Här har vi några av våra strategiska aktieägare som vi väljer att kalla dem. Jag har några fotbollsprofiler där. Men sammanlagt så är det väl, det är ganska många fler än de här, men det här är väl några av de större namnen som vi har idag. Men vi siktar ju nu på att ta det här vidare. Vi har till exempel fått erbjudanden från Kanada och USA att komma över och träffa några av de största stjärnorna där, men vi kände väl då att vi kanske ska försöka komma lite längre med spelet så att vi har en mer färdig produkt att visa upp innan vi närmar oss de allra största stjärnorna. Och vårt första spel då, det är World Hockey Manager. Här har vi loggan till det. Så där ska det kunna se ut om man tar ut taktiken.
eller ta ut laget, ska jag säga. Och vi har spelat in en film, en lite nedbantad version som vi tänkte visa här. Så den kommer här. I love to win, and I do that a lot at work. And even in my spare time, I like to compete against friends. We play a lot of manager games, but this will be something out of the ordinary. Sports have been played for hundreds of years. In the last century, it has been organized in the form of leagues and championships. During the 80s and 90s, people began practicing sports on computers and gaming consoles. In a few decades, the market grew from a hobby for enthusiasts into a worldwide industry with economic and cultural importance. We now live in a world where we can not only challenge our friends in our favorite games, but also strangers on the other side of the world. The global games market has grown over 20% in the last 3 years and is worth over $80 billion today. And the fastest growing gaming platform is mobile gaming. Fantasy sports and manager games are one of the most popular games for a sports fan. The mobile market has opened up new possibilities for people to meet and compete online. Mobile devices have changed the way we live. Your life fits into the palm of your hand and your pocket. Smartphones and tablets are now the best-selling gaming consoles in the world. Nowadays, you don't have to spend loads of time in front of a computer to play these kind of games. By having the game in your pocket, you can always be connected at any time of the day, almost everywhere. As a player of World Hockey Manager, you will create your own virtual hockey club. The goal is to develop every part of the club to take it forward and become more competitive. You will be playing at least one match each day that will affect your position on the various ranking lists. Competing for the world title, being the best in your own country, or just trying to be the best manager among your friends. The game will offer excitement on all levels. We are hockey fans, and we want to create something new and exciting for other hockey fans. I probably want everything there is to win against my friends and my teammates. So I'm really looking forward to testing my skills against the rest of the world. Old Town Games. The game is in your hands. Yes. Ja, där kan du se Jimmy då. Jag tror han är den största ägaren just nu av alla hockeyspelare. Jag tror att Tony Martin får knappa in snart. Om vi berättar lite om spelet också i korthet. Det går alltså ut på att man skapar sina egna virtuella hockeyklubb, kan man säga. Och sen är det då, utmaningen är då att hela tiden utveckla den här klubben. Det kan vara i form av att du köper nya spelare. Du rekryterar rätt ledare. Du bygger på din arena eller dina faciliteter. Och sen då så, med det här laget så kommer du att tävla mot andra riktiga managers då. Du spelar en rankad match varje dag och den matchen kommer då påverka din ranking då i positiv eller negativ bemärkelse. Sen tävlar du på olika kategorier då. Så du tävlar dels mot att bli bäst i världen, som är det mest återvärda titeln kan man säga. Men även bäst i ditt land. Du kommer kunna se din ranking bland fansen till det favoritlag som du stödjer i verkligheten då. Och även jämföra dig mot vänner och sådär så att det blir väldigt socialt den vägen då. Och en månad motsvarar en säsong i spelet. Så för varje månad som går så kommer en spelare att bli ett år äldre och sådär. Så det går ganska snabbt så, men då, i slutet av varje månad då kommer vi kunna dela ut en titel i alla de här kategorierna som jag nämnde tidigare. Som sagt, rankingen som jag nämnde där. Om vi går in på lite mer unika features med spelet så kommer ju bland annat att man kommer kunna spela dagliga turneringar. Jag tror att det kommer påminna ganska mycket om ni kanske har spelat pokerturneringar online till exempel. Man har en free roll varje dag som man kan spela för att vinna lite coins då. Men sen kan man även köpa in sig i turneringar och ju dyrare turnering man köper in sig ju större prispott kan man kamma hem då. Och där är man som med i ett slutspel då. Så man har alltid chans att spela en ny match när man vill. Och så vitt vi vet så kommer det här bli det första spelet någonsin. Där man har möjlighet att kunna betta på sitt lag.
Så de har möjlighet att lägga bets och de kommer att betta dem med såna här in-game-valuta, coins som vi kallar det. Och vinner du då så kan du sen återinvestera de pengarna i klubben om du vill. Men förhoppningsvis så ska det här ge en rejäl krydda till matcherna och att det ska bli lite mer spännande att följa matcherna. Som sagt, tävla om riktiga titlar. Vi vill ju verkligen bygga det här att man kan bygga en karriär och att man kan se tillbaka på en karriär där man har vunnit saker och att det här verkligen ristas in i historieböckerna och ja, att man kan liksom bli ett namn i världen, ett managernamn. Och det kan vi då bygga också genom att vi kanske gör externa kanaler, nyhetskanaler där vi skriver om allt som händer och är i spelet och så. Det blir väldigt, ganska verkligt kan man säga. Vi kommer även att jobba med såna VM-turneringar i slutet av varje månad där man har chans att få sina spelare uttagna då till att de får verkligen representera ditt land. Så vi kör en VM-turnering varje månad och du kan få med dina spelare i de här landslagen. Så att då stiger deras värde också, så det kan också vara lite kul. Och så här tror vi att vår marknad ser ut ungefär. Ja, det är egentligen mest baserat på vart det spelas mest hockey i världen. Kanada är ju det största hockeylandet. USA är ett väldigt stort land. Även där mycket hockeyintresse. Då. Och för att nå den här marknaden så kommer vi att göra en rejäl satsning för att få med internationella kända namn från de här stora hockeyländerna. Då. Och det blir ett led i satsningen. I övrigt så kommer vi att jobba med dels köpta medier och det är ju då att man köper annonser i andra befintliga spel och liknande spel. Vi har ju sociala medier, om man ser till hur spel idag marknadsför sig så är det väldigt vanligt att man använder sociala medier ofta i samband med att man har en stor kändis. Det finns några exempel på det som är aktuella idag med till exempel Arnold Schwarzenegger och Kate Upton och några till där som kör ganska hårt på det, så att där kommer vi också kunna ha möjlighet att erbjuda de här ambassadörerna som vill vara med och sprida spelet att de får en viss kickback på det då, genom alla fans som kommer in den vägen. Så de har en win-win-situation där kan man säga. Och som sagt, ja, strategiska aktieägare som vi satsar på mycket på. Och det här är ju en ganska lurigt, alltså vi räknar väl med att kunna tjäna ungefär 15 kronor per download. Sen kan vi egentligen bara sia om det här, det är ganska svårt att säga något definitivt. Det verkliga utfallet kan ju bli antingen mycket, mycket bättre än det här eller mycket sämre. Så att, men det vi känner är väl att 1000 downloads är väl rimligt ändå, ska jag säga. 5 miljoner. Ja, precis. Vad det är så. Nej, men 1 miljon download som sagt. Det är väl någonstans där vi känner ändå. Det är ett fullt möjligt mål i alla fall att kunna nå under det första året. Och då kan man räkna att varje download ger 15 kronor. Så att, men då har vi då, det kommer att falla bort en del inkomster från det här. Dels är det en katt som App Store ska ha då, till exempel. Och sen så för varje 3 månader som går så faller det bort, får man räkna med att det faller bort ett antal spelare, men då behåller man ju också en kärngrupp av spelare som då hela tiden ska liksom kunna vara kvar i spelet och sen så småningom då förhoppningsvis bygga en community som vi kan ha nytta av under lång tid. Men sen är det här första spelet och vi vill ju kunna släppa nya spel till nya sporter och hela tiden så når vi då en ny målgrupp för varje sport då. Och då har vi flera spel som kan ticka och generera inkomster. Så det är lite så planen ser ut. Har du något att fylla i på den? Nej, jag tycker att du har sammanfattat det väldigt bra. Hur mycket tid har vi på oss till egentligen? 2-3 minuter kvar, okay. Inklusive frågor. Ja, men då ska mycket vi gå väldigt snabbt fram. Men lite kortfattat så arbetar vi såklart i en arbetsprocess för att ta fram det här där vi utforskar varje del av
med varje komponent egentligen i spelet. Via det vi kallar Discovery här, sen definierar vi det, vi utvecklar det och vi lägger det live. Men hela tiden så testar vi efter varje steg och gör användartester. Det kommer vi också komma tillbaka till när det handlar om att softlauncha spelet så småningom. Alltså att man gör en mjuk lansering eller lansering på en specifik marknad. För att helt enkelt testa hur bra funkar det i det här managerspelet att folk köper. Alltså om vi får in 10 000 användare, hur många av dem kommer faktiskt att betala för att komma sig vidare i spelet. Men användartestningen är en jätteviktig del. Det innebär också att när vi tittar på det här så kan det mycket väl bli så att när vi utvecklar så behöver vi backa ibland. Alltså vi estimerar att vi ska kunna gå på en soft launch framåt hösten. Men det kan komma grejer som där användarna säger någonting annat. Några milstolpar som vi har framför oss i juni ska vi göra en vertical slice, alltså ett litet skär av spelet där vi ska testa specifika delar runt omkring matchmotor och hur den här progressen funkar inne i appen. Sen kommer vi optimera, vi kör mer användartestningar, mer större. Målsättningen är att kunna ha en soft launch i slutet av september. Det får vi hoppas att vi kan hålla. Ska vi göra allt vad vi kan för att göra. Sen analyserar vi såklart den datan och går sen på en mer global lansering. Just nu så lokaliserar vi egentligen vart vi ska göra den här soft launchen. Det blir någonstans i närheten av den svenska marknaden som vi känner till. Då får ni gissa vart det kan bli. Sen blir det ett underhåll av det här spelet som vi kommer att ta vidare. Alltså det blir en produkt som kommer att ligga i vår produktportfölj så att säga. Och vi kan påbörja vidare arbeten. Det som vi söker den här nya missionen för, eller anledningen till att vi tar in pengar, är såklart för att kunna göra ett så bra spel som möjligt. Och det finns tre fokusområden som vi ser är centrala i det. Den första är användarupplevelsen generellt, alltså att verkligen kunna bygga en applikation som är så bra och responsiv för användaren som möjligt. Alltså det ska kännas bra i varje moment, alla grejer du gör ska vara roliga. Och det är väl lite grann som att bygga ett hus, det tar tid att göra de här precisa detaljerna i listningar och gerningar eller vad än det nu kan vara man håller på med. Men här måste allting vara egentligen perfekt. Därför den där lilla kommentaren där uppe från good to great. Affärsoptimering handlar om att skruva i alla de här delarna inne i applikationen för att kunna få så bra betalt som möjligt och kunna samtidigt behålla användaren. Och så sen är det marknadsföring som Thomas har pratat lite grann om, som såklart är en helt central del i det. Vi måste komma ut om vi ska ha 1 miljon downloads. Det handlar om allt ifrån att vara högt rankad eller väldigt mycket om att vara högt rankad i Google Play Store och även App Store, men det handlar också om marknadsföring inom framförallt kanske sociala medier. Framtiden då, så det vi ser nästa steg efter det här är att lansera eller påbörja arbetet med ett fotbollsspel. Fotboll är enligt många världens största kultur, definitivt den största idrotten globalt, och den fotbollsmarknaden är helt annorlunda än vad även hockeymarknaden, även hockey är relativt stort. Men tittar vi där på konkurrenter som exempelvis Top 11 så har de ungefär 12 miljoner aktiva spelare. Och varje marknad på fotboll kan vara gigantisk. Turkiet eller, ja, för att inte nämna Brasilien eller liknande. Här är det också svårt med, eller alltså en av de här luriga grejerna med att hela applikationen är att vi bygger någonting som är gratis att spela, men det kostar egentligen mikrofinansiering att komma sig framåt i spelet. Så är det svårt att pinpointa exakt vart är det människor kommer att spendera. Det kan lika gärna vara en student som är 17 eller som går i gymnasiet som väljer att spendera 75 kronor på det här spelet månatligen under en tid, och det blir en stor inkomstbringande källa i väldigt många, så det behöver inte vara, det är svårt att ringa in målgrupperna precis. Men under 2017 ska vi sikta på att komma ut med ett fotbollmanagerspel också. Det var allt. Tack så jättemycket för vår presentation. Tack så mycket. Vi fortsätter med Paradox och P.H. Börjesson som kommer kommentera Erik Wester.